Clifford Chatter, Odar, ska titta på MGN igen. Så MGN här, om jag förlänger 2p med 3 så får jag 6p. Om jag förlänger 3 med 2p så får jag 6p. Om jag förlänger p med 3 och med 2 så får jag 6p. Okej, okay? Så ser ni att de finns allihopa där. Allihopa. De flesta är ju förberedda. De förlänger med 2 stycken p. Men det behöver ni inte. Alltså blir det 6p upphöjt till 2. Nej, ni kan bara använda en gång. P där. Okej, okay? Så har vi 6p som vår gemensamma, minsta gemensamma nämnaren. Så 6p där. Multiplicerar med n genom 2p. Subtraherar med en tredjedel är lika med 2 genom pi. Vi multiplicerar in, så har vi 6p. Multiplicerar med 1 genom 2p. Subtraherar med 6p. Multiplicerar med 1 genom 3 är lika med 6p. Multiplicerar med 2 genom pi. Så den här är 1. Och den här är 1 där och 3 där. Så 3 gånger 1 är 3 som är kvar. Och den här är 1 där och 2. Så det är 2p kvar. Är lika med den här är 1. Så har vi 12. Okej. Okay. Så om vi subtraherar båda led med 3. Så den här är 0. Så vi har negativ 2p. Är lika med. Vad blir det? 8. Eller 9. 9. Och sen har vi. Dividerar med negativ 2. Negativ 2. Så har vi p är lika med, det går bra att skriva negativ 9 halv eller negativ 4,5. Ska vi titta på b. Så, mgn igen. Har vi, om jag förlänger den med 7, så får jag 7i. Om jag förlänger 7 med i så får jag också 7i. Så det måste vara 7i som är ja, minsta gemensamma nämnaren. Så har vi 7i där. Och sen har vi 20 genom i. Är lika med 5 sjundedelar. Multiplicera in så har vi 7i multiplicerar med 20 genom i. Är lika med 7i multiplicerar med 5 genom 7. Så i är 1, blir 1 där. Så har vi 140. Är lika med 7 där, 5i där. Så har vi, om vi byter platsen så blir det så här. 5i är lika med 140. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi i är lika med. Det är 2. Och sen vi har 4. 28.